Jag har lite frågor om sprängningen i Gullspång i natt. Vad kan du säga om den? Det som vi vet då är att en anmälare ringer till polisen om en kraftig smäll vid en port. Det visade sig vara mycket rök på platsen och stora skador på porten, men inga större skador på fastigheten. Vi har haft nationella bombskyddet på plats. De har konstaterat att det inte finns något mer som kan detonera. De är klara. Vi har haft tekniker på plats för att göra en undersökning vad det är som har exploderat. Så där har vi inga uppgifter just nu om vad det är som har smällt. Okay. Vi kommer fortsätta under dagen med förhör av vittnen. Ja, enligt byborna så ska det vara något bråk på en pizzeria igår. Och det här ska vara i någon form av hämnd mot någon turkaffär, ska det ha varit riktat mot, vad jag har förstått. Vad kan du säga om det? Det kan jag inte kommentera. Vi kommer ju titta på alla möjliga kopplingar och vad som har föranlett den här händelsen. Och är det uppgifter som man har att lämna till polisen, så uppmanar vi de personerna att ringa 114-14. Så att det är väl det jag vill vädja om man sitter med uppgifter som kan vara viktiga för vår utredning, att man hör av sig till polisen på 114-14. Men vet ni någonting om det är riktat mot någon affärsverksamhet eller mot privatperson? Vi tittar på alla möjliga kopplingar och de kopplingar som kan finnas kommer vi ju inte att kommentera. Okay. Av utredningsskäl.